Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna Look Fantastic Beauty Box. Och det här är alltså en prenumerationstjänst ifrån sidan Look Fantastic. De är alltså en skönhetsbox där man betalar pengar för att få hem ett visst antal produkter i den här lilla. All information om prenumerationstjänsten lämnar jag här nedanför. Jag vill också säga att det här är ett betalt samarbete med Look Fantastic. Jag är sedan en ganska kort tid tillbaka vad man kan kalla en ambassadör för Look Fantastic. Det betyder att jag gör content för dem ganska löpande och får en betald summa för det helt enkelt. Jag är jätteglad, jag har öppnat Look Fantastic Box, jag vet inte hur många år på kanalen, kanske 3. Ni vet att det är en sida som jag använder väldigt mycket och pratar väldigt mycket om, betalt samarbete eller inte. Och idag ska vi prata om månadens lilla box helt enkelt. Jag lämnar alla grejer här nedanför, reklamlänkar om ni är själva sugna på att handla. Jag kommer också lämna lite rabattkoder och så. Jag har spelat in det här lite idag, jag vet inte riktigt när det kommer på min Instagram. Men Look Fantastic har lite som en höstkampanj just nu. Jag lämnar all information där nere med vilka produkter det är kampanj på, vilka rabattkoder du kan använda etc. Om ni är sugna på att handla, jag tycker definitivt att ni ska kika in det. Men nu började vi snacka i alla fall, nu har vi pratat en minut om en massa skit. Nu öppnar vi boxen för Look Fantastic Beauty Box. Den är skitfin, jag älskar ju blått. Jag älskar, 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 älskar blått, jag tycker det är så fint. Och den här är så himla fin. Åh, låt oss öppna. Här är givetvis den här lilla boken som man brukar få med vad det är för typ av produkter i etc. Jag har inte kikat och brukar inte kika för att jag vill veta, eller jag vill inte veta vad som är i. Det känns som att det är någonting ganska stort här i, för boxen är ganska uppklumpad. Låt oss se, jag sätter ner boxen här bredvid mig och så tar jag upp det första. Ifrån märket Glow har vi fått deras Soft Hair Wrap, och om ni är en prenumerant här eller har sett mig tidigare så vet ni att jag älskar såna här. Jag älskar såna här. Det här är alltså en mikrofiberhandduk kan man säga att snurra ut håret med. Jag har faktiskt fått det från Look Fantastic tidigare i något helt annat sammanhang och även köpt själv såna här handdukar ifrån märket Aquis eller Aquis, jag vet inte riktigt, och jag älskar dem, men den här ser supermjuk ut. Och jättehärlig. Nu när jag precis har klippt av med håret så gör jag inte riktigt samma behov av de här. Men de här är så himla smidiga. Älskar den här, kul med det här. Glow gör ju massor, typ så här små handdukar, små makeup remover handdukar, allt möjligt. Men det här tror jag verkligen är en typ av produkt som jag tror att jättemånga människor, jag ska stoppa in den igen, skulle bli jätteglada av att få. För det är ett sjukt bra sätt att ta hand om sitt hår. Håret torkar också mycket, mycket snabbare efter dusch. Och typ som jag som gillar att duscha på morgonen och sen chilla lite och låta det själv torka lite grann. Eller ska du ha den på typ när jag går ut och kissar med hunden eller du vet så här. Så himla smidigt i alla fall. Definitivt kommer jag ha kvar den. Because I love it. Låt oss ta fram lilla vasken och ta fram nästa produkt. Nästa produkt i Look Fantastic boxen är ifrån eCooking, som är ett superpopulärt märke. Så är det deras Overnight Foot Cream. Och den här är ju, det är ett danskt märke. Det är ekologiskt. Åh jävlar, luktar jättegott, pepparmint. Det luktar någonting med mynta kanske. Alltså vanlig mynta, ser ut att vara en väldigt tjock kräm, den går ingenstans. Gud vad roligt, jag måste verkligen ta hand om mina fötter mer. Jag brukar faktiskt säga det ganska ofta när vi får fotprodukter. Att jag är väldigt dålig på att ta hand om mina fötter. Det borde jag definitivt göra. Speciellt jag som står och går hela dagarna. Men det är i alla fall vegansk och ett jättetrevligt märke som jag har testat och pratat väldigt mycket om här på min kanal. Så himla roligt. Nästa produkt. Inte en favorit hos mig, men väldigt roligt ändå. Det här är Bubble Tea, märket alltså, deras Earl Grey Bath Tea. Och den här verkar vara, det står Look Fantastic Beauty Box på, så jag tror att den här är exklusiv för den här. Känner ingen doft, men jag vill inte probera upp den för mycket för att jag kommer antagligen att ge bort den eftersom inte vi tyvärr har ett badkar längre. Men det är lila små stenar här i. Så himla trevliga. Vi ska se, det är sweet citrus aroma. Som doftar som brittiskt te. Så himla roligt, verkligen. Den här kommer nog min syster som har ett jättefint badkar att tycka om. Vilket var roligt. Så badskum, fotkräm, hårkjuppla. Det måste, hårhandduk, det måste ju betyda att vi borde ta hand om oss själva och bada. Så är det inte det. Nästa produkt är ifrån märket, jag tror att märket är Balance Me, men jag är inte helt säker, den här är också vegansk. Det är en bakushiol
smoothing serum. Och bakuchiol, jag vet inte hur man säger det, bakuchiol är en plantbaserad vitamin A. Eller en imitation, jag vet inte om det är en retinol eller så, alltså om det får kallas det. Eller om det bara är en imitation av det, men det är i alla fall en föråldrande produkt. Och det här är ett serum på, nu ska vi se. Okej, det står förresten, our plant based alternative to retinol. Så det är inte en retinol, men det jobbar på samma sätt i alla fall. Och det är 7 ml, fantastiskt. Jag har haft jättemycket tur med bakuchiol tidigare, jag vet inte hur man säger det. Så den här kommer jag definitivt att testa. Jätteroligt, 7 ml på ett sånt här typ av serum kommer man jättelångt på. Sedan, vad är det jag ser? I nästa så är det från By Terry. Och det här är från deras Balm the Rose. Det här är flytande läppbalsam. Åh jävlar, det luktar precis som deras rosserie. Men gud, jag tror aldrig vi har fått By Terry i en prenumerationsbox tidigare. Det här är alltså deras Balm the Rose läppbalsam. Och det här tror jag är en halvstorlek. Helt fantastiskt, nu har jag ett liquid lipstick på mig så jag kommer inte testa det. Men jag kommer definitivt att ha det kvar, jag älskar By Terrys produkter. Det enda negativa är att de doftar ganska mycket av ros, hela allting liksom. Om man bara kan komma över det eller tycka att det är trevligt, då är produkterna fantastiska. Och gud vad trevligt, jag har som sagt inte testat det här och jag har inte sett By Terry tidigare i en prenumerationsbox. Så det är jätteroligt, superfin förpackning för övrigt, alltså gud. Jag har beställt By Terrys adventskalender så den kommer så småningom. Men jag tror att den skickas ifrån Storbritannien eller USA till och med. Så den kommer när den kommer. Men jättekul, älskar By Terry, så himla roligt märke. Har vi någonting mer? Ja, vi ska se. Sista produkten i lådan är från märket Starskin. Och det här är deras Eye Catcher Smoothing Bio Cellulose Eye Mask. Så det här är alltså sådana här ögonmasker som man sätter under ögat. Och då som ska återfukta, man har dem på i 10 minuter. Gud vad roligt, man ska alltså rengöra ansiktet först precis som vanligt. Sen lägger man på maskerna, man tar bort de här små, vad ska man säga, säkerhetsskalen för att de ska sitta ihop. Och så sen lägger man på dem, har på dem i 10 minuter och låter serumet sitta kvar på huden. Älskar alla typer av sheet mask, eye masks, lip masks, you name it masks. So good. Wow, vilken box hörni. Vi har haft några riktigt bra boxar efter varandra här nu. Älskar ögonmaskerna. Tycker att det är kul med en badgrej, det blir bara inte aktuellt för mig, men jag tycker att det är kul. Fantastiskt roligt med produkten ifrån By Terry. Ärligt talat, den kostar säkert mer än vad hela boxen gör. Serumet, absolut jättekul. Footcreamen, också jätteroligt. Och handduken måste vara det bästa av allting. Helt fantastisk box den här månaden måste jag verkligen säga. Och mina åsikter, tycker jag inte att den är bra så kommer ni alltid att få höra det. De har inte köpt mina åsikter bara för att de har valt att betala mig för marknadsföringen. Tav Look Fantastic. Så att det är som sagt ett betalt samarbete. Jag tjänar ingenting på koderna under, men jag tjänar om du använder min reklamlänk. Så det får ni gärna göra. Jag älskar att prenumerera på Look Fantastics skönhetsboxar. Jag tycker att de är det bästa på marknaden. Och om ni tittar på marknaden så har jag öppnat massor av olika varianter. Många i flera år. Men Look Fantastic is the best one. Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Jag hoppas att du tyckte att det var roligt. Mitt bland alla adventskalendrar. Och sen så syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hejdå!